Ny hemmaseger i den femte uttagningen till Sofiero Bryggeri Svenskt Traderby. Här kommer Björn Goop, han har vunnit med Coca Holly. Tränad av Thomas Malmqvist. Som ju har stallet i form. E3-vinnare i helgen med 54. Nu alltså Coca Holly med Björn Goop. Grattis Björn. Tack Mats. Ja, det blev ett rivigt lopp det här. Ja, det var ett lite ryckigt lopp. Det var ju en snabb inledning och det profiterade vi såklart på. Men sen så gick det väldigt, väldigt sakta mitt i loppet. Och det är klart att då var det lite oroligt att sitta så långt bak. Men vi fick bra draghjälp och han hade ju en väldigt bra spurt. Ja, du fick en bra rygg för ni var ju långt framme där i sista kurvan. Det var inte jättelångt fram till ledan där till slut. Nej, precis. Vi kom ju fram ganska så billigt och billigt, men vi fick liksom ta ett tredje spår här i 1200 meter såklart, men vi kom ändå fram utan att behöva köra så hårt och sen var det ju en ryckare till avslutning. Verkligen. Vad säger du om Coca Holly? Jättefin. Han har bra form har han för dagen också. Det känns riktigt att han har bra fart i benen. Grattis. Tack. Till Björn Goop och till Thomas Malmqvist och till ägarna till Coca Holly som kvalar in här till Svenskt Traderby.